Så börja. Nu ser man. Eller hur man ser. Ja, det gör man, för att med hatt så skulle man inte se mig. Hej och välkommen till det här information del 1. Eller själva saken heter information. Nu tänkte jag avslöja en sak som kommer att komma. Det här, jag tror jag har det. Här är den. Här. Vad är det? Det står bara vanligt. Det står inte vad det är för något. Det är alltså gubben är nöjd, del 2. Ja, i alla fall jag har sett den. Men jag tänker inte visa manuset. Läste inget bra. Det var inte allt. Ett annat meddelande är också att ni kanske trodde att det var 6 avsnitt av Gustav kastar. Men, nu tror ni att det är något bättre när jag säger men. Nej, nu ska jag berätta vad det är. Det kommer bara 4 avsnitt av Gustav kastar. Snopet va? Ja, det beror ju på vem man är. Men nu har det snart gått 1 minut. Och jag tänkte att alla såna här delar skulle vara ungefär 1 minut. Ja, eller lite mer då. Hej då!